que se llama Juan. Vaya a ver. Jesper, hur går det med miljöprojektet egentligen som vi håller på med? Jag är snart färdig nu. Skriver sista sidan. Har du inte hållit fack? Hur mår du egentligen? Jag mår skitdåligt. Jag tror jag måste till vårdcentralen. Ja, du borde, du låter fan inte bra. Jag vet varför du är här. Nej. Du har gjort ett HIV-test. Och jag måste dessvärre meddela att det är positivt. Ja. Men vad händer nu då? Ja, du kommer ju få ta en massa bromsmediciner. Jag kommer skriva ut det till dig. Du bara gå till apoteket och hämta ut det. Och så om du vill kan vi träffa en kurator. Och så vill jag gärna träffa dig igen om en vecka, kan jag säga. Så, vi pratar med dig. Hej och välkommen till HB-radion. Vad heter du? Jag heter Emily. Nu var det så att du var HIV-positiv. Precis. Hur blir du bemött av samhället? Ja, så det varierar ju beroende på hur mycket man vet om HIV också. På det hela taget så är det ju ganska dåligt. Okej. Hur påverkar det här din livsstil? Alltså det är ju lite förändring, alltså det blir ändå förändringar. Man måste ju tänka på bromsmedicinerna, planera in och ta dem, och man måste ju vara försiktig med, det går ju inte att ha, vad ska man säga, det går inte att ha sex utan skydd, och man måste ju liksom tänka på att man är smittad och så. Ja. Då tackar jag för det. Kondom är det enda preventivmedlet som skyddar mot könssjukdomar. Om du vill ha ett säkert sexliv, använd kondom. Ja, det är så jävla bra.